Tjena. Välkommen tillbaka till en ny vlogg igen. En höstpromenad till skolan. Yes. För här ser ni då ett gult hus. Ja, räckfullt tycker jag det ändå är. Nu går vi promenad igen. Ja, jag ska gå en höstpromenad till skolan. Ja, för nu är det ju höst ute. På andra sidan ser ni, är det lövmarken om ni kan se. Jag vet inte hur mycket ni ser. Det är fortfarande lite grönt och... Ja, men det håller på att ändras. Lite färg nu på löven och det. Ja, ni ser här. Otroligt. Så är det, guys. Så är det. Här har vi också ett annat hus. Så ni kan se där. Ja, så är det. Ja, jag tycker att säga det på orden. Vissa dagar är det, ja. Och det är bra olika stunder. Ja, så är det ju. Alltid. Och... kan det vara? Det backar en bil ut. Så skynda oss. Så där. Och då går vi ner för en lång, lång backe om ni kan se, guys. Jag vet inte hur mycket ni ser. Såg vi, om jag kan visa så här. Så. Där ser ni någon. Där såg ni någorlunda. Eller någonting. Jag vet inte. Jag hade kanske kommit innan. Men då tog jag en mössa nu när jag skulle gå ut. För att jag visste att det skulle vara kallt. Här inne kan man också gå varje gång. Det gör vi inte idag. Nej, och så lite natur och otroligt. En höstpromenad till skolan. Så är det. Och som vanligt inte filma registreringsnummerna. Nej, det är någonting med det. Så är det. Så något sånt där. Ja. Så är det. Och balkong. Oj, dreglade jag. Nu dreglade jag, guys. Inte fräscht. Nej, it's not that fresh. Nej. Ja, då går jag tillbaks till skolan på en liten höstpromenad, yes. Så är det. Och där har vi en sån man som ligger där, jag vet inte vad är det. Är det något med choklad? Eller vad heter, jag kommer inte ihåg vad det heter. Choklad, jag kommer inte ihåg vad det heter. Nej, det som är nere i marken. Jag kommer inte ihåg vad det som heter nere i marken. Ja. Och ett fönster in. Fönster in. Så är det. Och en trapp vi ska upp för nu. Ja, men då har inte jag så mycket att säga för den här höstpromenaden. Ska jag säga, gilla och kommentera, renumerera och inte dela. Så missar ni aldrig nästa video. Ha det bra. Hejdå. Glad höst.